Här mitt på Wieselgrensplatsen i Göteborg så ligger Capios gamla vårdcentral. 647 kvadratmeter och ja, det finns väldigt mycket som behövs göras i lokalen, men den har också alla förutsättningar. Det är gott om vatten för andraget, det är gott om ventilation och avlopp. Och fastighetsägaren är också beredd att göra stora anpassningar för framtida hyresgäster. Det är ju idag en väldigt rumsindelad planlösning, men det går också att dela upp lokalen i två, så att bra att veta att möjligheten finns.